Jag ska visa att den här slutsatsen gäller för alla rätta linjer som skrivs på den här formen. Och Den här lösningen är lite kortare. Jag börjar med att skriva ax plus y plus a minus 5 är lika med 0. Jag tar och bryter ut så y blir ensam här. Eller bryter ut, Jag skriver om och skyfflar över allting på högersidan. Plus ax blir minus ax här plus a, det blir minus a och minus 5 det blir plus 5 på den sidan. Och Här ser jag att jag har två stycken termer som innehåller minus a. så att Då faktoriserar jag de här båda termerna och bryter ut ett minus a. Så jag får y är lika med minus a x och så sen blir det plus 1 här. Och Tar jag och multiplicerar in minus a så får jag minus ax. Det är den. Minus a gånger plus ett, det blir minus a. Så det där verkar stämma. Och så sen har jag plus 5 på slutet. Den här parentesen den blir noll när x är lika med minus ett. Och Då spelar det ju ingen roll vilket värde jag har här på a. Oavsett om det är 1000 eller, eller en miljon eller minus 32. Så har jag någonting här då multiplicerat med parentesen här som är noll. Så när x, jag skriver så här, när x är lika med minus 1 är alltid y lika med 5 oberoende av värdet på a här. Så eftersom jag kan skriva om det på det här sättet. För då blir den här parentesen noll. ihop det där tar ut varandra och då får jag y-värdet 5. Så den här lösningen är lite kortare. Den kan vara lite svårare kanske att förstå. Men ni får båda alternativen här. Så får ni en liknande uppgift så kan man alltid göra som version 1 här och det är lite mer råräkna. Eller version 2 och skriva om det på det här sättet. Jag har avslutat med att skriva vilket skulle visas. Sådär. Lycka till med sådana här uppgifter i framtiden.